Nu ska vi laga mat för fyra, för bara 80 kronor. Laga hel kyckling mitt i veckan. Hur ska du hinna det? Jo, med hjälp av lite våld. Eller butterfly-styckning som halverar tiden i ugnen samtidigt som tillagningen blir jämnare. Kolla hur man gör på coop.se om du fortfarande betvivlar att matlagning är det tuffaste som finns.